Nu har vi hamnat i Binogis monter och tidigare idag hade vi ett seminarium handlade om AI i lärarens vardag. Och jag rekommenderar varmt att spana in det sen när det kommer på UR Play. Och då hade vi Joakim Molander med i den panelen. Tack snälla för att du ville vara med och prata Tack för att jag fick vara med. Det var väldigt spännande samtal. Det var jättespännande och jag skulle vilja, Joakim, du jobbar på Academedia. Vad har du för roll där? Det stämmer. Jag är utbildningsdirektör för våra kreativa gymnasieskolor. Så där vi har 29 skolor som jobbar framförallt med estet och teknik utifrån kreativa yrken som musik, spelutveckling, grafisk design, design, modedesign, men även matlagning. Vilket otroligt också ganska kreativt. Ja. Ja, men vad spännande och tack för att du vill stanna upp här. Och då tänker jag, vi har pratat om AI tidigare idag. Nu skulle jag vilja att vi kliver in lite i klassrummet. Vi på Binogi, vi brinner jättemycket för den här inkluderande skolan. En likvärdig skola. Det vet jag att ni på Academedia jobbar hårt för också såklart. Vad kan du se för fördelar med AI just i den inkluderingsprincipen? Men jag tror alltså att det handlar om att nå varje elev utifrån där varje elev är. Om man då tittar på AI som verktyg och ser det från elevverktyg till exempel, där man kan ha en chatbot där varje elev har sin förutsättning, då kan den inkluderas utifrån varje elevs behov, där varje elev är. Så är man väldigt långt fram, då kan man fördjupa sig. Ligger man långt, säger att man har större kunskapsluckor att behöva fylla, då kan man liksom ställa fler frågor och mötas där man själv är i den biten utan att hela tiden försöka få lärarens uppmärksamhet. Så man får liksom som en personlig assistans. Och det fina med den är ju också att den kan ju byta språk, så har du en annan språkbehov så kan du ju faktiskt switcha på det sättet och få utifrån dina förutsättningar. Och det tycker jag, det kan skapa en helt annan förutsättning och en bättre likvärdighet för varje elev att nå mål. Och det vill vi ju, att var och en ska verkligen få den här möjligheten att nå sina mål. Tack, vad intressant. Och då undrar jag ändå sådär, om jag skruvar lite på det, finns det någon fara någonstans? Är det någonting du kan känna någon oro för när det gäller AI? Ja, men det är klart att göra. Så det, dels har vi då en oro utifrån ett lärarperspektiv. Där läraren kanske inte riktigt vet hur man ska nyttja tekniken och nyttja den på fel sätt. Det kan också finnas andra bitar, så när man får fel svar, att man inte riktigt vet hur man källkritiken kommer. Man ska säga, är det här verkligen rätt substans jag får i mina svar från en AI? Den hittar ju egentligen en sannolikhetslära som vi ser i generativ AI idag. Så vi vet ju inte om det faktiskt är sant. Det kan skapa problem. Och sen har vi också det här problemet då som vi egentligen har med allting. Alltså vi har ju en mobbing i skolan. Och där kan ju AI faktiskt förstärka den på olika sätt. Vi ser idag, i veckan var det till exempel en debatt eller tidningsartiklar kring bilder, nakenbilder som sprids bland elever när man har AI-genererat sina klasskamrater i en naken situation. Jag menar, då är det ju fruktansvärt utifrån den. Det kan kränka vilken person som helst. Så att det gäller ju att hitta ett bra förhållningssätt. Alltså, vad använder du det till? Vad använder du det inte till? Och vilka nackdelar och vilka faror kan du se med det? Och diskutera dem utifrån ett helhetsperspektiv. Både utifrån huvudmannen, det jag representerar, men också utifrån rektorsnivå, ner på skolan, arbetslagen. Men också i elevsamma diskussioner så att elever också förstår fördelar och nackdelar. Vilka faror finns det? Vilka förutsättningar finns det? Och hur kan vi använda detta på ett etiskt sätt? Just det. Och det här har gått väldigt fort, så lagverk och etik har ju inte... Det behöver komma ikapp lite grann. Ja, men definitivt. Mm. Ganska, alltså, extremt snabb utveckling som vi ser. När vi pratar om att implementera AI så handlar det dels om att försöka få en bredd så att vi får med alla våra pedagoger. Oavsett om du liksom early adapter eller om du inte liksom är skeptisk tekniken, så att alla får en så god förutsättning som möjligt. Men där har vi också sagt att vi måste prata om etiskt förhållningssätt och säga att hur kan vi använda den här tekniken i våra klassrum? Hur kan vi använda AI utifrån inlämningar, utifrån bildredigering, men också att hjälpa elever att förstå vad som är kanske moraliskt okej och moraliskt inte okej. Och diskutera de perspektiven hela tiden med det man gör. För det är väldigt stora föreställningar som vi kommer att stå inför. Så AI kommer svänga om det mesta vi gör. Ja. Men jag är så medvetet som du säger. Och också har med det här. Du är den tredje idag som nämner just källkritik som viktig. Och då tänker jag vikten av att ha en god pedagogisk tanke. Att ha en lärare. Det är ingenting som ersätter den planeringen. Och säkerställa att det blir på ett bra sätt. Nej. Då blir allting bra om man gör det på ett bra sätt. Ja, men det är ju så vi resonerar. Så att för oss är det ju att ge läraren verktyg. Alltså kunskap, verktyg och en kompass för vad vi ska. Ja. Men det kommer inte ersätta läraren på det sättet. Sen kanske lärarrollen blir annorlunda. Och eleverna kommer då få tillgång. Har varje elev sin egen personliga chatbot
som är anpassad utifrån elevens behov, blir lärarens roll en annan roll man tar än att vara den som har mest kunskap och faktiskt står för den faktabaserade kunskapen. Utan då måste läraren kanske vara mer coachande, mer humanistisk, mer liksom skapa relationer med eleverna och guida eleven vidare, snarare än att vara den som lär ut all fakta. Jag ser fram emot att följa den här utvecklingen hos Academedia. Det blir jättespännande, och i skolan generellt. Avslutningsvis då, Joakim, om vi tänker, om du skulle ge det där bästa tipset till den där läraren och kanske eleven som inte riktigt har kommit igång med olika AI-verktyg, vad skulle du säga? Hur kommer man igång på bästa sätt? Ja, men jag tror att man bäst är egentligen liksom att ta hjälp av någon som har kommit igång. Ta det enklaste, till exempel ChatGPT som vi pratade om, som är ett ganska enkelt verktyg. Finns i gratisversioner. Ställ fråga, se vad som händer. Ställ fråga, utforska och var nyfiken. För det är inte så farligt som man tror. Det är liksom ingen världens undergång på det sättet, utan det här handlar om att liksom lära sig själv. Och när man börjar ställa en fråga så kan du få ett svar. Du ställer fördjupande fråga på svaret du får. Fördjupande fråga, be den skriva om en gång till, testa det här. Så bör man förstå vilka krafter faktiskt finns i det här och vad man kan nyttja det till själv. Så jag tror att så fort alla prövar sin lilla bit så kommer man liksom komma över tröskeln och kommer att tänka wow. Det är min bild. Grymt. Tack snälla Joakim. Tack för att du tog dig tid att prata med mig och med oss. Och med det säger vi hej då så länge från Bokmässan.